I sommar är det 50 år sedan den folkkäre skådespelaren Tor Modén gick bort. En av våra största svenska skådespelare, enligt många. Ulf Larsson har gjort det här personliga porträttet av Tor Modén som vi nu ska visa. Varsågoda. Mina damer och herrar. De säger att det är dåliga tider, det tycker jag inte alls. Jag tycker strålande tider, härliga tider, underbara tider tycker jag. Därför han var så långt före sin tid. Han var otroligt generös. Han var ju en varm artist. Han var ju en artist som lämnade ut hjärtat i salongen. Alltså. Det var en väldigt glad och utåtriktad person. Alltid varm och vänlig. Absolut, en av de största vi har haft, för att inte säga den största. När han var hemma, de stunderna han var, då var han vår pappa, helt enkelt. Jo, men det är som jag säger, att han var en utav folket. De säger att det är dyrt att leva. Tycker jag inte alls. Jag betalar aldrig ett öre i onödan, så inte falla min. Jag och min hustru, vi lever på provor. Nästan varje dag så ringer på tamburen och när jag går och öppnar det för människor. Här på Adolf Fredriks kyrkogård i Stockholm vilar Tor Modén. Under sin korta livstid gladde denna folkkära komiker, underhållare och skådespelare det svenska folket både på scenen och på bio. Va? Ja. Och på radio. Ja, det var så här det slutade. Men vi ska ta och börja från början. Här, i Kungsörs gamla stationshus, så föddes Tor Modén den 22 januari 1898. Och hans far, som var stins, han sa att han tjöt som en ångvissla när han kom. Han döptes till Tor Odert Folke Modén. Och när kompisen frågade varför han hette Odert, så sa han: jag vet inte, för jag fick inte sista Odert. Hans far, som var stationsinspektör, han ville ju förstås att grabben skulle bli stins. Men Tor sa: nej, jag är så dålig på att passa tiderna. Och sen kan man dö en för tidig död. Skendöd. De här glada studentbilderna från en skolgård i Sverige finns inte Tor. Faktum är att han inte finns på några skolgårdsbilder alls. Han sa själv att han var usel i skolan. Men han tog examen som privatist i Köping och skickades av sin far till Stettin i dåvarande Tyskland för att lära sig språket. Men på grund av hans dåliga tyska så blev han tagen för spion och skickades hem igen. Där försökte han övertyga sin pappa om att teaterns tiljor behövde honom. Men pappan ansåg att banken i Göteborg behövde honom bättre. Så det blev tåget igen. Men han tyckte att det hände för lite på banken. Så han la häftstift på kamrerns stol. Och därmed var bankkarriären över. Men den här gången åkte inte Tor hem. Han sökte och blev antagen som elev på Lorensbergsteatern i Göteborg. Han var smal och smärt och han utbildade sig till dansör. På sin taldebut gjorde han som nämndeman i Strindbergs pjäs Bandet, där han skulle svära nämndemanseden. Och det gjorde han, fast på västmanländska. Och då började publiken skratta. Han flyttade upp till Stockholm och det blev Pallasteatern och Röda Lyktan i Sundbyberg. Och efter ett inhopp i en revy där han ersatte en sjuk skådespelare så blev han omtalad som komiker. Han lärde sig replikerna blixtsnabbt, fast i fel ordning. Så han fick improvisera och publiken älskade honom. Han gifte sig med Margareta Schönström och de fick två barn, Margareta och Lars. Andra pappa gick till sitt jobb, som vanliga jobb, som snickare. Han var ju skådespelare. När upptäckte du att han var en artist, en skådespelare? Ja. Märkte det väl inte så väldigt mycket, utan det var väl enbart när man var ute och gick med honom på stan ibland, om man gick förbi och så såg man folk titta och så hör man: det går Tor Modén. Det var väl egentligen det enda riktiga som man liksom upptäckte, att han var en känd person, han var inte bara vår pappa. Han var ju en imposant figur som dominerade det rum han kom in i. Annars var han en snäll familj, en snäll farbror. Han var till och med på min studentskiva och lärde mig att fylla i checkblanketter. Jag trodde att jag skulle behöva dig som student. Vad kostar det? Utom det som finns i kassan och de kläder som är kvar så fordrar vi 18 000 kronor.
18 000. Oj, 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 oj. Jag har bara 17 690 kronor på checkboken här. Det är allt vad jag äger. Ja, vi säger väl det då. Tack. Både far och mor var väldigt noga med att vi skulle vara försiktiga med det, ekonomin och pengar och så vidare. För man vet aldrig sånt, om det kan komma tider som ni kan ha lärdom av det. Så det, man fick inte slösa och hålla på, utan vidare. Fick man någon veckopeng då, eller skulle man hålla sig med den då? Så jag vet, far sa att man hade veckopeng, man hade kanske gjort av med det innan. Det var väl torsdag eller var det någon dag det var i veckan man fick sin veckopeng. Så vill man ha lite i förväg. Ja, jag drar av det på nästa veckopeng, sa far. Hur mycket går räkningarna löst på för den här krisen? Pälsar och stumpor och fanans mormor? Över 12 000. På 2 månader? Det är ju rent förbannat, är det. Det är upprörande, det är upprörande. Det är horribelt. Men kan man inte få inte betala ut ett öre till min son? Inte ett öre. Jag ska tala med Gunst Sten redan idag, jag kommer ihåg det. Det var en gång, det var mitt i smällkalla vintern. Jag kommer inte ihåg den, var min mor som berättade om det där. Det var väl snö och kallt och sådär som det på vintrarna var. Så kom man hem en dag utan ytterrock. Med ett hår. Vad har du gjort av ytterrocken då, sa han. Ja, det var en man, han såg sig frusen och dansade. Han fick den av mig, jag har ju råd att köpa en ny. Mm. Det var så typiskt för dem. Jag kan berätta en liten historia som jag minns honom särskilt för. Det var på vintern. Jag kommer inte ihåg om vi hade just slutat en film eller om det var uppehåll 14 dagar. Men det diskuterades i ateljén. Alla skulle resa bort. De skulle till åka ut och åka skidor i källen och allt. Och Thor sa så där, vad ska du åka då? Så, ja, det blir nog ingenstans för oss. Vi får nog hålla oss hemma. Hemma, sa han. Varför det? Jag har ju en kåk som står uppe vid Siljan i Grytnäs. Den är tom. Inte fan ska den stå tom, inte, sa han. Där är hela vävorna full med björkved som räcker till pannan och bastun. Och källan är full med konserver. Ta familjen och åk upp imorgon. Nyckeln ligger under trappan. Sådan var Thor alltså. Mm. Ja, Thor var en väldigt generös och givmild person. Här bakom mig så ligger gamla filmstaden i Råsunda. Eller Sveriges Hollywood som det också kallades. Och här inne gjorde Thor de flesta av sina filmer. Men hur var det att filma med honom? Det måste ha varit ett stort äventyr. Så här säger en av Thors mesta motspelerskor, Sickan Karlsson. Han var väldigt road av att improvisera. Det gjorde han faktiskt. Men när han skulle så att säga tala med vederbörande som du och jag sitter här nu. Den repliken som han skulle ha då till mig, den var perfekt. Mm. Där var ingen improvisation. Mm. Men innan kunde han, ja han kunde, det kom jag ihåg, det måste jag berätta eller någonting sånt där. Och det stod inte alls i manuskriptet. Mm. De jobbade ju jämt, de hade ju inte reglerad arbetstid och väldigt sällan, tror jag, väldigt tåliga manus. Och då fick de ju kämpa på själva och hitta roliga kombinationer sinsemellan. Om du säger det så kan jag kanske göra det och så vidare. Jag känner mitt ansvar och jag vet vad jag betyder. Vad det betyder. Och att hela världen väntar av mig att jag ska vara en förebild för alla andra äkta män. Jag vet också hur många det är som önskar sig en sådan lycka som min. Och jag lovar högtidligt att fortsätta på den inslagna vägen. Eller som den gamle greken Euripides brukade säga, naturalia non sunt turpia. För det naturliga behöver man inte skämmas. Och jag kom ut alltså till Råsunda dagen efter midsommar 1935. Mm. Och de sa, jaha, ni ska kunna vara med på en film som heter Smålänningar. Mm. Man sa inte du på den tiden. Nej. Och jag skickades ut där på tomten och där var ett litet avsnitt av Värnamo marknad. Mm. Och i ett stånd står Thor Modén. Och ståndet är proppfullt av halmhattar. Sådana halmhattar som inte användes med sådana här platta. Som man ser på journalfilmer från olympiska spelen på stadion 1912.
Men sådana skulle Tormodén prångla ut. Mm. Och hans vardag var otrolig. Ja, här ska han ha sig ut på kontinenten, i London, New York, alla överallt. Alla fina karlar som bär de halmar. Det är säsongens stora mode, så att säga. Tänk på det, mina herrar. Så, jag kommer ihåg en replik fullkomligt, fastän det är 65 år sedan. Han sa, det är klart att min herre ska ha en halmhatt. Alla herrar ska ha en halmhatt. En kar utan halmhatt, det är som ett fruntimmer utan. Ja, ja, ni förstår vad jag menar. Det var naturligtvis en lätt oanständig replik på den tiden. Hatten är mannens främsta prydnad. Och en man utan halmhatt, det är som en kvinna utan ja, ni vet vad jag menar. Han dominerade ju scener och allting, och han visste hur långt han kunde sträcka sig. Så det var ju en väldigt stor rutin för mig att få uppleva just den typen av framträdande på scen då. Men då började jag ju sen i teaterskola. Och sedan kom jag till Casinoteatern då, som jag sen var i 10 år. Och sen fick jag min första filmroll. Och det var den här Hotell Kåkbrinken. Och det var ju, egentligen var det ju en ganska osympatisk roll, men å andra sidan, med hans värme och utstrålning, så blev det egentligen inte det. Ja, Herman, det är sista dagen i kvartalet och mina gubbar står där nere färdiga och röjer ur källarlokalen som jag hyr utav er. Hur ska vi ha det? Tja, grosshandeln har ju sagt upp lokalen. Ja, vi är för trångbodda, vi behöver mera luft. Vi behöver hela fastigheten, det vet herr Hallman mycket väl. Ska vi hoppa färgen idag så betalar jag på 1 000 kronor extra. Det spelar ingen roll. Huvudsaken är att slipper flytta lagret. Nej. Jag säger som jag sagt så många gånger förut. Jag säljer inte mitt hus. Jag har varit i fars och farfars ego. Det är vårt hem. Och hör ihop med familjens traditioner. Ja, traditioner, det låter mycket vackert. Men vi köpmän, vi måste tänka mer nyktert, mer på realvärdena. De skrattade och skojade hela filmen igenom, bytte repliker och grejer. Så regissören var förtvivlad och sa, det är jag som är regissör, sa han. Men jag måste ju ärligt säga det, att det där, just det där att de hade så roligt, det smittade av sig på filmen. Och när man såg den så kände man hela tiden att de hade haft roligt. Och det var skönt. Exercera är man tvungen för sitt fosterland och kungen. Jag sliter som en hund varenda dag. I vakt har man om råla genom vådis man får tåla. 65 man 66 och så ja. Men det är i vakt man då vi har delat land. Krona skaka och lilla Malia. Ja. Ingen särskilt av att stappen vi får dela jämt på grabben. 65 man 66 och så ja. Gardister med mattornister, nu ska vi till lador och tänd. Inte slarva, nej, vi ska harva varenda ståker och fäll. Vi ska ställa och få i samma plocka den här av käll och kast. Och så landstångens lilla Lotta. Jag känner på mig att det blir morgonsen ikväll. Men vad har man för glädje utav det när man inte har någon att svärma med? Ja, men det ska man väl alltid kunna ordna med en så ståtlig krigare. Detta? Tänk om... Vadå? Om vi två... Vi två, ja. Då fick väl gubben imorgon någonting stiligt att titta på. Jag menar det. Men tänk om gubben imorgon skulle gå och gömma sig bakom molnen då? Nej, han är nyfiken gubben, det vet jag. Ja. Var ska vi träffa? Ja, jag hade tänkt gå neråt båtbryggan till. Tänkte jag också. Jaså? Det är väl själarnas symmetri. Ja, då träffas vi där då. Ja, det gör vi. Men herr Kvist. När du ser de här gamla filmerna, de går ju på tv. Ja, det, sen, då tittar jag på dem. Men... Hur känner du då? Ja, det är ju roligt att man har fått vara med på den tiden. Mm. På något sätt. Och
att det måste, de här filmerna måste i alla fall, ja, pensionärer kanske framför allt, äldre människor tycka om. Mm. För de kör ju dem varje vecka. Ja, inte samma filmer, men gamla filmer. Mm. Så jag tror att de var omtyckta i alla fall. När man ser på en film som Klart är drabbning, så är det ju en scen då med Åke Söderblom och Tormodén när de går in och dansar i, ja, och ska göra, driva lite grann med Göransson, alltså Weyler Hildebrand. Weyler Hildebrand, ja. God morgon, sjöman. God morgon, styrman. Kan du med rättan säga mig, var med rengöringskanonen? Trassel. Te. Vaselin. Te. Kanonen rengörs med tanke på att det är kronans egenom. Hur? Vad med rättan säger sjömanen? Tålvatten. Te. Sopa. Te. Sopas. Till en låg. Det står klart och tydligt i rekrytundervisningen att sjömannen tvättar sig med bar överkropp. Ty! Vad menas med disciplin? Jo, det är den känsla av avsky och äckel som underordnad erfaren närvaro. Det är fel. Disciplin, det är... Ja, så är jag så där rolig, ja, va? Han var aldrig så att han satt så här, vet du, och funderade och var irriterad, utan han var en god och fin kamrat också. Mm. Han var snäll. Ja, mm, det var han. Han var ju så omtänksam och generös och verkligen tog hand om oss och såg till att vi hade det bekvämt och bra. Och köpte små presenter till oss. Jag har faktiskt kvar ett litet halsband fortfarande. Det var som små margariter. Och det tyckte han passade mig. Och han ägnade sig också åt en väldigt stillsam hobby, nämligen frimärkssamling. Han var filatelist, en duktig sådan. Han hade en fin samling svenska frimärken som jag fick titta på. Men där satt han på kvällen med pincetten och pillade. Det skulle man inte tro. Det hände alltid någonting när Thor var där. Man visste aldrig. Man hade alltid en känsla av att han möjligen hade inne på Butterick och köpt något nytt. Det kunde vara sådana här slipsnålar, vet du, som sprutade. Eller om man tog honom i hand var man aldrig säker på vad det hände om man hoppade högt i luften. Att det var någon explosion eller någon knarr eller något sånt där. Mm-hmm. Men det var, han hade alltid hus för sig. Så. Han gick ju ner mellan pauserna eller på lunchen ner till Butterick där och köpte grejer. Så när man hälsar på honom så sprattlade det till, för han hade någon fjäder här som han fick morsa på. Och sen hade han alltid någonting för sig, så när han repeterade där eller tog så hade han en liten, ja, sån här putter man hade här, och så lät tandliken, den åkte upp och ner så här så, hela tiden. Och han hade dialog med den också, samtidigt som han höll dialog med de andra. Bara sån här leksak eller prutt på så hade han ju också, som han fick sätta sig på lite då och då och skrämde sig. Och han bara skrattade jämt och ständigt. Svensson, springer fästmön ifrån dig, va? Kastar till dig dit. Jo, var vid ett tillfälle som det skulle vara... Alla skulle ta sig en snaps till lunchen eller till på i scenen. Och då hade de repeterat väldigt mycket och det var ju bara vatten, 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 vatten hela tiden. Så han var tvungen att gå på toaletten.
Sen innan tagningen då så hade de bytt ut det så det var riktigt sprit. Alla visste om det utom Tosse Modén då. Han ville, hade ingen aning om detta. Så de tog och klappan gick och allt hota gick. Och så plötsligt skulle de ta skål och grabbar sa han. Och så tog han upp den här snabbt som de lagt den. Utan att visa en min på att det var riktigt sprit. Och alla andra garvar för de kunde ju inte hålla. Så väntade bara på att han skulle göra bort sig. Men han höll fett. Han höll färgen. Ingenting. Hände ingenting. Men en morgon när vi kom till SF. Det var Eivind Hildebrand som var regissör. Så hängde det tre gondoler i en stor, du vet, en stor sal där, du vet, i deras inspelningslokal. Tre i taket långt upp med stegar upp till sig. Och du skulle ha sett Tor Modén. Han skulle upp för den där stegen och in i gondolen. Ja, det var verkligen en syn. Underbart. Jag sjunger min kärlek som till den som jag har kär. Sjönger till mandolinens spröda ton, min serenad till dig på rin. Hur lång tid tog du att göra filmer? En 6 veckor. Ja, det gjorde jag. Jag var med på en som tog 18 dagar, det var en Hasse Ekman-film. Det var någon slags rekord, alla skulle slå rekord på ett kortare tid, antal tagningar och sånt där. Men Hasses film var 19, men andra tog det 6 veckor. Var jag bra? Ja, du var bra. Den där Karlsson var förstås osäkt. Men du får klippa bort den biten. Irma, vad heter ljudet? Hallå, ljudcentralen. Hur var ljudet? Mm. En signal, de är nöjda. Och nu skulle jag då ta efter en scen med Tor. Jag vet inte vilka det var med. Det var väl Åke kanske och Sickan som man spelar ofta med. Mm. Och jag hade fångat upp dem där på väg ut från ateljén. Och fått dem placerade och höll på att schabbla med min kamera där med kassettlock och gud vad allt. Och jag kände på mig att här, jag får skynda mig för de tycker det är jävligt. Så börjar då Tor en monolog. Alltså det var naturligtvis tänkt så där som en diskret avsidesdialog. Men det var det inte alls för att hans röstläge var inte sådant utan det hörde sig väldigt. Han sa, hörni ni, sa han till honom. De här jävla B-fotograferna, vad ska vi säga om dem? Det är väl egentligen ganska hyggliga killar. Tänk vad de får slita egentligen här från, på ateljén från morgon till kväll med dessa kameror och rapportblock och tumstockar och kameror och gud vet och allt vad de håller på med. Underbetalda är de naturligtvis också. Och när de kommer hem sen, ja då väntar naturligtvis diskhorn, blöjbyte, dammsugare. Nej, de har ett jävla jobb. Men det är väldigt duktiga karlar, det måste man säga. Men långsamt, för att den var rejält utskälld. Den förklarades ju många gånger fullkomligt värdelös och oansvarig på alla sätt. Mm. Och kulmen var väl efter Pensionatparadiset, där Tor var med. Mm. Då arrangeras ju ett möte på konserthuset där det förklarades att svensk film var en kulturfara som absolut skulle vara bort. Jag kan inte säga att det var en pilsnerfilm. Då skulle vi kunna ta varenda annan film. Jag menar, det dracks pilsner i Edvard Persson-filmer och allt möjligt. Mm. Och då gick det an. Men plötsligt så kastade de sig över den. Och så ser ungdomarna idag, den nya publiken, ser den plötsligt på tv- och har jätteroligt åt. Mm. Och omvärderas med 3 eller 4 getingar. Då den hade varit inlåst på SF. Fick inte visas. Mm. Och den visades bara i slutna sällskap som avskräckande exempel. Ja, det är en klassisk film som är... Man nämner ju den också i samma andetag när man nämner andra filmer från den tiden. Ja, det var... Vad var det som var så speciellt med den filmen? Jo, jag tror att de hade blandat in så mycket sång och dans då. Det var inte så vanligt, tror jag. De hade inte använt sig av det. De hade inte sådana artister som gjorde det. Men nu hittade de ju då mig som kunde dansa. Och Åke var ju väldigt dansant, även om han inte hade lärt sig det på något sätt. Han bluffades ju fram hela tiden, men gjorde det fantastiskt bra. Och så var det då tror jag det...
och musik, du vet. Och så var det ju så oerhört intelligent gjort av Weil Hildebrand som var regissör. Han klippte ju en Hollywood-scen med alla flickorna som ramlade in. Par om par, par på par. Och det var ju 36, 46, 56 flickor som kom in i stora klänningar. Och så skulle jag stå framför dem och sjunga. Då sa jag, hur ska det här gå till? Så här, jo, vi kopierar en klänning som de har. Så jag fick en likadan klänning som amerikanskarna hade. Och då flöt jag in i ensemblen, så alla kommer fråga mig, hur mycket statister har ni där i Stockholm, Filmstad och Råsunda? Vackra klänningar, det var det mycket bluffigt gjort, men det var bra gjort. Skärgård på himmelen dalar, jag önskar dig guld, jag är nöjd med silver, ty silver det är att tala, du bara satt på sin höjd. Skulle jag vara en liten ballettflicka, men inte en sån här ballettflicka som jag var privat, för jag höll mycket på att jag var operadansös, förstår du? Men i den här filmen skulle jag göra en sån där tjej som sparkar lite med benen så där, vanliga ballettflickor som de sa förr i världen, vilket inte alls var någon skillnad, men det var så då. Och då skulle jag göra en, då skulle jag få dansa i en scen där Åke Söderblom var bankdirektör och ägde den här med den här teatern, och var bankdirektör, han var så rik, lilla Åke. Och så skulle den här då Tomo Dén vara direktör för den här teatern. Och det gick åt helsike, han tjänade ju inte ett korvare på det där. Och skulle vi då, och så kommer han in då, den här Åke Söderblom, och sa han, ge henne en roll, för han var kär i mig, Åke då. Och då skulle ju Tomo Dén hjälpa med att det gick bra, så han fick in pengar som kunde betala igen när jag skulle, när han hade till bankdirektör Söderblom då. Ja, och jag var nervös också för att jag skulle vara bra. Och jag sa, hjälp mig, ge mig lyckosparken, säger han till. Och så sätter jag fram stjärten så här. Och han gav mig en spark, förstår du. Och då gick kameran allt upp. Och så, du ser det, men det tog tre gånger för jag åkte ut ur bilden. Han tog i som 17 där. Det är strålande. Fortsättning på det här sättet, en given succé. Ja, direktör. Ja, säkert. Direktör, jag måste ha lyckosparken. Ja, naturligtvis. Tosse gjorde ju det här med glidningarna med hela höftpartiet. Gjorde, vad var det för dans han gjorde? Egyptisk dans. Egyptisk dans, sa jag. Det var roligt. Men det kunde han. Titta på det, ska du se. Han, hela kroppen är allt för rätt. Han var utbildad dans. Alltså. Gjorde alltså över 90 spelfilmer. Ett otroligt facit. Och då har vi inte räknat med alla skivor och reklamfilmer och radioframträdanden. Men nu ska vi ägna oss åt scenen, revyerna och turnéerna. En som började sin bana när Thor redan var etablerad artist var ju Lars-Erik Hellström, mer känd som Chadden. En dag så ringde Evert Granholm som jag hade träffat vid något tillfälle och sa det att, hörru du, ni skriver ju revyer där nere i Norrköping. Ja, visst. Ja, vi har haft en premiär här, jag tror det var i Nyköping, med en turné med Tomo Dén. Och vi behöver ha lite friska nummer till den, för de var några grejer som de tyckte var för gamla och sådär. Kan inte du ta lite text och komma upp på Grand Hotel imorgon? Ja, jag tog ledigt från jobbet och tog en packe texter som vi hade då. Och gick upp där. Och där var jag hela dagen sen. Alltså från klockan
halv elva tror jag det var, och till framåt sex på kvällen. Tillsammans med Tormodén, Rut Holm, en pianist som jag inte kommer ihåg vem det var, och så Evert Granholm. Och så diverse andra ensemblemedlemmar som jag inte minns heller så där. Jag kände dem inte så. De tittade in mer och undrade vad vi höll på med. Och jag fick sjunga och göra sketcher för Tormodén och Rut Holm. Och det var ju ganska skakande för en revyintresserad ung kille som inte hade träffat de här stjärnorna förut. Alltså jag var lite utfyllnad kan man väl säga mellan de här båda. Och fördelen var ju att jag kunde spela. Och då skötte jag ju först och främst ackompanjemang. Men sen kunde jag ju också repetera med den eventuella orkestern på platsen. Och förbereda så att de inte behövde få det så jobbigt och kunde vila framför sina uppträden. Och sen fick jag ju spela och göra solonummer emellan. Men i och med att Tormodén, då jag åkte med honom, så fick jag för första gången vara med lite sketcher. Och det kunde ju inte jag så mycket. Och då vet jag att han hade den där lilla glimten i ögat och försökte säga saker som han inte... Jag var van vid att jag skulle säga, och då blev jag ju väldigt förvirrad och visste inte vad jag skulle bli av. Men han vände det ju alltid till att vara ungefär som att du får inte hålla på så där med mig och skoja med mig. Så att han var ju en så stor personlighet liksom, så han dominerade ju scener och allting, och han visste hur långt han kunde sträcka sig. I bakvattnet av kriget så det rådde vissa ransoneringar, och klädransonering inte minst. Och där hade han en sketch, typisk skrivbordssketch, där han satt väldigt uppklädd och skulle utdela extra ransoner i kläder. Det var sån typisk humorsketch, du vet. Och poängen var att när han reste, tog sitt paraply och satte på en kubb på huvudet, gick ut, så hade han inga byxor, eller blommiga kalsonger. Och det var roligt! Så var Mary Grever. Och Tossa hade en diskussion, och Mary Grever hade en gaffel med en sån här liten prinskorv på, stod så här. Snackade med Tossa, och så släppte den där prinskorven så där, ifrån gaffeln. Och då klackade han den så här direkt, han var ju snabb. Och, så den for ut i kulissen och tittade på den och sa, står på fan, står på in. Så han hade en sån fantastisk scenutstrålning. Han liksom tog in hela publiken i sin famn på något sätt. Det var underligt. Åke Söderblom och han skulle åka bort. Jag minns bara det att det var någonting sånt som hade packat en väska. Så där väska full så att man bara satt på den för att trycka ner locket. Och låste den. Och sen kom hustru in och skulle undersöka eller om hon skulle lägga någon ny skjorta eller någonting. Hon var i alla fall tvungen att öppna väskan. Och när han öppnade väskan så sprutade ut kondomer. Hela scenen var full av kondomer. Och hon stack ut, men folket de skrek ur förtjusning. Fanns ju inga sådana saker på vår tid. Jag vet inte hur han fick tag om det, men säkert 25-tal kondomer som låg. Och där fick de där två gubbarna ligga där och plocka upp allt ihop de här igen. Och det skrattade sig. Jag tror vi höll på en halvtimme och skrattade åt det där. Alltså. Ja, som jag kommer ihåg det, försökte han att sätta motspelarna på pottan på ett roligt sätt. Alltså, och Söderblom gav svar. Så det, jag satt ju i diket, jag var ju Gunås dirigent, vilket jag kände väldigt illa för. Och så fanns det två piano, den riktiga hette Olle Lindholm. Och han skötte arrangemang och skötte egentligen orkestern. Jag var bara där för att jag hade fått ett namn då via Johanssons Bogevogevals och lite låtar. Så trodde de att det var bra att ha mig som kapellmästare. Och jag ville ju upp på scenen, och till slut så fick jag äntligen, när det stod i recensionerna, varför får den där Rammel inte göra, och ska han stå och fäkta hela säsongen? Så kom jag upp på scenen i något litet sammanhang. Och då var det att iaktta Tor och Åke Söderblom, framför allt var det som improviserade. Jag lägger mig i det här, det är helt enkelt därför att jag är så kolossalt teaterintresserad. Jaså, hur då? Ja, jag tillhör nämligen brandkorsamatörerna. Gör ni det? Vad gör ni där då? Prata slang. Ja, det var skojigt. Oja, oja. Ja. Var det Söderblom där nu? Söderblom, brandkorn, ja. Brandkorn, ja. Det är väl aldrig ni som har släkt i Argentina? Det där var inte fint sagt, inte. Nej, men det var en vits. Jo, det kan jag gå med på. En Mattsson. Jag tror ni gick åt pipan eller vad?
No, jag ska i alla fall förklara den här saken för er, ja, eftersom ni är amatör och intresserad. Jaha. Det är nämligen så att föregående år så hamnade vi på Bromma. Jaha. I år så tänkte vi starta från Bromma och ta en glidflykt över staden och titta på stan ovanifrån. Så att enkelt säga, det. Titta på stan, sku. Det kan man säga, sku. Jag förstår, sku. Det var bra, sku. Då är det väl bara att hoppa upp i sin korv, sku och titt, sku. Ja, det gör jag, sku, om du går ut och skjuter ditt, sku. Naturligtvis, sku. Ja, han hade ju en karisma som glödde fullkomligt. Så att fort han kom in så var det förväntningar och glädje. Jag vill inte säga att i den här revyn han kunde infria det, för sketcherna var väl inte allt för märkliga, som jag kommer ihåg dem. Det var inte i höjd med hans bästa och mest kända, men han var modern och han kunde göra underverk av gråstenar, höll jag på att säga, i sketchväg. Bengt Berger, som då serverade drinkar, kom in med en bricka med drinkar så här, och han promptade lite i näsan så här, Berger. Sandvis och cocktails. Och då tände ju Tosse, vet jag, så här. Va? Vad fan säger du? Sandvis och cocktails, vad är det? Sandvis och cocktails. Sen gick han efter, och han skrattade den där stackaren, vet du. Han gick efter honom och sa, sandvis och cocktails, vad är det? Allt, drinkarna, det låg ju på brickan, alltså. Det fanns ju kvar i glaset. Nej, vi kom ju från varsitt håll, kvinnor och män, så vi skulle mötas mitt på. Och jag kom ju precis nästan upp i trappan där, och då så kom Tossa så ut med magen, och så jag flög ner bakom scenen istället. Jag var ju tur att jag inte stod mer där, men han var hopplös. Och som kom, om du nu var just eller vad det var, så hamnade jag en trappa ner, och det var loge efter loge. Det verkade som de väntade på operaballetten eller vad som helst. Det var mycket, mycket utrymme. Men tomt. Det var som går förbi vindskontor. Ingenting. Och jag gick där och bara studerade miljön. Plötsligt i en av logerna i dessa utrymmen så sitter Tom Odén i ett hörn med en kam för munnen. Så här. Och jag hoppar till och han skrattar så. Det kunde ju med fan på att någon jävel skulle komma förbi någon gång, så. Tom Odén var i ordets slösaktiga bemärkelse en naiv människa. Hos honom fanns moment av sorgsenhet, timmar av otillräcklighet, dagar med nedsänkt huvud. Han var därmed ingen sorgsen natur. Men till honom kom till slut tröttheten, kanske ledan, troligen också insikten att karnevalen var slut och att makterna dumpat honom. Och att essensen i monologen, härliga tider, strålande tider, det var ju Tom Odéns signaturnummer från 1934, inte längre hade någon täckning i praktiken. Hörde Hellström då? Han tyckte det där med chadden, det lät konstigt alltså. Hörde, tycker du att jag dricker för mycket? Nej, det har inte jag med att göra, sa jag. Ja, men alltså det, jo då, sa hon, det dricker alldeles för mycket och börjar för tidigt. Tyst med det, utan det är så här att jag har ont i mina ådror, i blodådrorna, och då har doktorn sagt att då är det bra med sprit, och då tar jag en grogg, förstår du, för då lindrar det, vet du, det lindrar väldigt, det värmer och lindrar, förstår du. Det värsta är att när jag tagit en grogg så blev jag ju så förbannat röksugen. Det kan inte hjälps. Och då tände jag en cigarr, vet du, och så rökade jag den. Men det är ju inte bra med blodådrarna, vet du. Det, med den här röken, va. Utan, ja, när jag röknade cigarren, då var det dags igen. Då måste jag ta en grogg. Och så håller det på. Första gången blev man ju lite konfunderad. Men... ja, när jag satt och de sminkade mig på morgonen så kom Tor in, och så hade han en stor sån här flaska brännvin med sig. Klockan var 20 på morgonen, eller kvart över något sånt. Vi skulle alltid vara på Filmstaden klockan 20. Och då kom han in och så sa han, god morgon, god morgon. Och så tog han sig en jäkel. Det är inte klokt. Och jag tänkte... nej, det här är nog fel. Men det var det inte. Men förlåt, Tora, att jag berättar detta. Men det är något så fantastiskt, för du märkte det aldrig. Nej. När man spelade sen emot honom. Nej. Han var aldrig berusad, menar jag. Ärligt talat så märkte jag det aldrig. Nej. Han var aldrig på örat, kan man säga, i arbetet. Han... blev tröttare, att han hade svårare för att komma ihåg minnet.
Och han hade också vissa problem med att han var rätt törstig på ren svenska. Mm. Men om det här var som en medicin eller vad det kunde vara? Mm. Att han hade nattfilmning och teater på kvällen, så kanske jag sa i ungdomligt oförstående att du måste vara lite rädd om dig. Men ja, det sa han, tittade på mig bara och sa så här: hör du, jag vill hellre leva och trivas och ha kul i ett år än att tråkigt i 10 år. Och sen var ju en period där han plötsligt satt dyster, det skrev jag också om. Vad är det med dig? Man såg att det var en Ramlösa framför honom och det var inte någon vanlig syn. Mm. Nej, läkaren har sagt, sa han, att om jag dricker mera så dör jag. Då var det Ramlösa och uttråkad min, slokande cigarr för han rökte. Och så var det färre vänner som tyckte det var roligt att sitta där. Han blev ensam och isolerad. Det var patetiskt. Men plötsligt efter några veckor så var det inte Ramlösa. Då hade Debelius eller vad han hette fått stryka på foten. Ramlösa var borta. Det var rätt starka groggar istället. Och Tor var tillbaka strålande i humöret. Och sen levde han ju många år efter det. Mm. Var han olycklig, tror du? Innerst inne? Svårt att säga. Han verkade ju ensam när han stapplade. Alltså när han gick upp. Jag såg honom aldrig brusad i vanlig mening. Han blev ordflödigare, men inte full. Och jag såg honom stappla upp där för trapporna, så var det lite patetiskt. Han bodde ensam. Men jag märkte inte skiftningen. Den som kom sen på slutet, hela denna tragik, det blev jag väldigt förvånad över. Han höll masken. Han gjorde det. Han ville inte vara ledsen. Men han var naturligtvis det. Det är ju självklart. Så mycket tråkigheter som händer alla människor, även en stor konstnär som Tor. Det var ju mycket som spelade in. Karriären började svikta där och hemmet var ju inte alltid lyckligt. 1948 så gifte Tor om sig med sin Margareta. Han lovar dyrt och heligt att han ska lugna ner sig både när det gäller privatlivet och jobbet. Men ett år senare, efter en hård arbetsperiod i Göteborg, så är Tor plötsligt försvunnen. Han efterlyses både i press och i radio. För han ska vara tillbaka i Stockholm den 15 oktober för att börja repetera operettfarsen Adjö med mig. När man sen hittar Tor på en restaurang i Göteborg, mumsandes köttbullar, så säger han: jag lovade att vara tillbaka omkring den 15 oktober. Här på Narvavägen 7 så låg dåvarande Narvateatern, sedermera Alléteatern. Det här skulle bli Tors sista arbetsplats. Vad Tor förändrade han kom hit? Ja, det är klart. Jag hade ju bara sett honom då som rund och gullig. Mm. Och han var väl smärtare eftersom han hade varit på alkoholistanstalten där. Mm. Och blivit avgiftad. Mm. Men han var ju samma glada kille i alla fall. Mm. Fast han kanske inte var så glad innerst inne, men han gjorde aldrig sken av att icke vara det. Vi kom ofta då, vi flickor som jobbade där, vi kom faktiskt och satt ute i salongen och med ryggen emot så att han skulle ha någonting att luta sig emot. Så där satt han och sov i allmänheten en halvtimme och det innan han gick in på scenen mot våra ryggar. Så dålig var han faktiskt. Mm. Han hade förändrat sig väldigt mycket, va? Ja, det hade han gjort. Han orkade inte, det var inte samma spänst över honom, inte samma glädje. Okej, han klarade ju sin roll väldigt bra, det gjorde han, men det är ett under. Kom, vi går in i mitt rum! Nej, snälla, rara direktören! Skulle just på sköna historia, va? Kamrerens fru in i direktörens privata rum, nej. Jag ska tala om för du tar en sak, att jag är mycket mer rädd om mitt rykte än om min moral. Jag är färdig moral, vi går in i mansrummet. Det var väl därför de tvekade att ha med honom, tror jag. Han var dels lite jobbig att ha att göra med, kan jag tänka mig. Inte ur kollegssynpunkt, men ur direktionssynpunkt kan det ha varit svårt. Han hade ju legat sjuk en längre tid och det måste ju vara 1947 förresten, för det var ju då han var så sjuk så vi trodde han skulle dö, men han klarade sig. Och så kom han, gick han, hans efterträdare, Douglas Håge, var han ju nyfiken på då när han tyckte att han hade kommit på benen här måste. Så han smög sig in där på teatern och satt sig högst upp på där och skulle höra på sin efterträdare så att säga.
Det måste alltså varit här, bakom den här dörren, som Thor hörde Douglas Håge göra sin monolog. Och han hörde folk skratta där inne, så han öppnade dörren och gick in och satte sig. Ja, han satte sig här och tittade på Douglas Håge, som också var en monologens mästare. Och Toran började skratta. Och skratta mer och mer, så där glädjefullt och smittande och så där bullrigt som bara han kunde göra. Och publiken i salongen hörde att Thor Modén satt på balkongen. Och Douglas Håge märkte detta. Och han bad om att man skulle rikta en strålkastare mot Thor. Publiken gav Thor en stående ovation. Och då började han gråta. Och det var sista gången som han fick en applåd här på Södra Teatern. Om jag var på Gröna Lundsteatern eller på Tivoliteatern som det hette då. Mm. Det var någon som kom och sa, Åke Jensen tror jag kom och sa att han var sjuk. Mm. Vi från teatern besökte honom på något ställe, jag tror det heter Lejondal. Lejondal, vilket man vill. Där låg han i säng och till synes patetiskt, men var ändå modern, för han spelade spratt. Han älskade att skoja med personalen där. Och han hade i sanningens namn en flaska dold någonstans under sängen som han med glädje visade oss. Än är jag inte borta. Och så hade försökt han tända eld på Lucia. Han försökte tända eld på... han låtsades som han hade tända eld på sin säng. Det var ett skämt det också. Så han var sig väldigt lik. Och så gick han ut och uppträdde för de andra sjuklingarna och sjöng Du gamle måne. Det gjorde han, kom ihåg. Väldigt fint. Vi spelade ju på kasino då. Och så var man lite hungrig efter föreställningen och så smet man in på Carlton. Hotellet som låg där på Kungsgatan. Och då hände det plötsligt en kväll att Thor satt där ensam i en hörna. Och vi blev ju så glada att se honom, för man såg honom inte så ofta då. Men då hade han alltså ytterkläder på sig. Och då gick vi ju fram och hälsade och vi visste att han var sjuk. Men han sa nej, jag vill bara ha lite permission, måste man ju ha. Han ligger bara inne sådär på lite medicinering. Så att vi insåg aldrig att det var allvarligt med honom. Men det måste ha varit början på 50-talet skulle jag tro. Ja, det gick en skrön om att han hade satt på sig överrocken ovanpå sjukhuskläderna. Ja. Men det såg ju du att... Ja, det kan jag definitivt intyga. För att han var ju alltid klädd i skjorta och slips och sådär. Men det var han inte nu. Han hade någon löst... uppknäppt under och så satt han med ytterrocken på i en hörna. Men som sagt, humöret var det absolut inget fel på, utan han var klart det kanske lite nedstämd så där, men nej, han satt där och drack någonting och nej, han var fin. Han hämtade sig ju aldrig ordentligt. Det märktes han hade magat och var inte alls lik. Och det blev inte samma jargong tyvärr, om man ska vara ärlig och säga, för att han var väl lite... det var inte samma glädje i det när han spelade. Han brände sitt ljus i våra ändar, som man säger. Det är den där moderna utbrändheten som har blivit så aktuell nu. Där kan man verkligen tala om Thor. För han slösade med sig själv otroligt. Han var inte rädd om sig alls. Men jag tror han trivdes med det. Han ville ha det så. Han ville inte ha tråkigt, utan... han ville leva det livet. Man hade väl hoppades väl på att när han hade kommit in på sjukhuset att han skulle komma på benen och bli frisk igen. Det var det enda man liksom hade en tanke på och så där. Och han var ju väldigt pigg och såg ju klar ut och så där vidare. Men sen vet jag det sista, det var väl sista perioden, sista veckan, 14 dagar vad det nu kunde vara. Sista veckan var det nog. Så var min syster Margareta där och hälsade på honom då. Det var ju varmt och skönt då i maj det året. Så han satt ute i någon sån där trädgårdsstol där borta av trä. Och så sa far då, hörru Margareta, sa han och började gräva. Ska du inte kunna ta och köpa lite godis, sa han. Jag känner mig godissugen. Ja, visst då. När han reste sig, då ramlade han i kull. Han var väl lite vinglig så att han ramlade i kull där, vet du.
Och så kom ju då systrarna fick ta in honom. Och så klagade han lite på huvudvärk när han kom in. Han kom aldrig på benen sen. Jag ska berätta, jag var en av dem som såg honom senast i livet. Han blev ju sjuk, levet var ju förstört på honom. Som det går med den som dricker för mycket. Och han låg på Sabbatsberg. Och jag var där med mor Gudrun och hälsade på honom. Och då hade mor Gudrun tagit med sig en fickplunta med konjak. Och hon matade Tor med en tesked. Och Tor sa konjak. När människan ska till och dö så kommer en sån där kråka kraxar utanför fönstret. Och det gjorde det i det här fallet. Och strax efter sen så ringde kyrkklockorna. Det här var ju pingstdagen det året. Så ringde kyrkklockorna ut för vad heter det, för gudstjänsten. Och i detsamma då dog han. Tor Modén avled på Sabbatsbergs sjukhus pingstdagen den 28 maj 1950. Jordfästningen ägde rum här inne i Adolf Fredriks kyrka den 3 juni. Det var en enkel ceremoni i kretsen av det närmaste. Här ute på kyrkbacken hade samlats väldigt mycket människor. Kistan bars ut och i teten gick kulörten Andersson. Och plötsligt så bröts leden utav en snickare i blåställ som gick fram till kistan, klappade på kistlocket och sa: "Tack för allt, Tosse." Boys, vi har skapat ett behov genom reklamen. Behovet att tvätta sig ideligen tätt. Ifrån Kina till United States of America. 3. Och varumärket 13-tvålen har i mina händer ett värde av 300 000 kronor, vet du? Jag fick 200. Tack vare reklamen. Men det begriper inte du, för att du är för gammalmodig. Det är just vad du är det. Du tror att kärleken är det viktigaste i livet. Pytsa, det betyder inte så mycket som så. Får jag låna hatten? Det betyder inte så mycket som så. När det gäller annonsering, reklamens psykologi, trycksvärtans psykologi, reklam, förstår du? Jo, men resten snackat med mig. Boys, förstår du? För jag är inte bara gammal, jag är dum också. Jag är ung också. Och du läser naturligtvis aldrig annonser. Och att franska brön tillverkas i Sverige, det har du väl inte en aning om. Men att en professorska dricker som en bergsvatten flyttar på istället för åter kolong. Det är för att det påminner om long jong och extra strong. Det är suggestion, ser du. Ta det rätta, ta en stomatoltan. Men du tror naturligtvis att en skär sidenbit är detsamma som en stycke lax. Och att husbondens röst är en gramofon. Dumheter. När husbondens röst är en amerikansk häst som springer på Solvalla och blinkar åt fruntimmer. Ja. Vad säger du för någonting? Jo, och varför dricker du fransk konjak? Jo, därför att du tror att den är kysäkta. Och du, varför heter du bara Ankej? Jo, därför att du inte begriper på reklam. Har du någonsin hört en höna som har reklamerat för sina ägg, va? Ja, så ska de tas. Den här scenen ur filmen Annonsera är min personliga favorit utav allt de har gjort. Den innehåller allting. Glädje, improvisation och timing. Fast det här programmet skulle ju inte vara komplett om inte vi visade klassiken En äkta mexikanare ur filmen Pensionat Paradiset. Mina damer och herrar, de säger att det är dåliga tider, tycker jag inte alls. Jag tycker strålande tider, härliga tider, underbara tider, tycker jag det.